Hon har varit död rätt länge innan hon inser att hon inte längre lever. När slutade förresten Evas hjärta slå? Evas första vecka som död. En ljudbokserie i 10 delar av Anders Fager. Inläst av Johanna Wilson. Det känns konstigt att inte kunna minnas när det slutade. Men det är med hjärtat som så mycket annat som händer med henne just nu. Det är plötsligt bara något hon lägger märke till och så verkar det som att det alltid har varit på det viset. Evas första vecka som död är en skrämmande burlesk och stundtals komisk berättelse om hur en 44-årig frilansande revisor tvingas anpassa sig till att vara en nattvarelse som jagar blod på Stockholms gator. Släpps våren 2017 bara på Storytel.